ska du göra? Hoppa. Okej, visa Ida då. Ska du ta sats? Nej, ingen mer nu då. Du får ont i magen. Du ger för mycket magplats. Nej, jag ser. Nej, men jag har inte filmat klart. Hej. Kan du säga någonting då? Hej. Hej. Vad heter du? Esafelle. Hur gammal är du? Jag fruser. Fruser du? Gabriel? Jag vill Nej. Du får sånt i magen. Kom, sätt dig i stolen och så solar vi istället. Gabriel, gå och sätt dig bredvid mamma då. Sätt dig i mitt knä då. Kom då.